Jag skulle egentligen äta blå mat idag, men det fanns ju ingenting som var blått, så då bestämde jag mig, då tar jag grön mat istället. Men det var inte så lätt heller. Det finns ju grönsaker och massa sånt och soppor och skit, men man blir ju inte så mätt på det. Men jag hittar ju lite. Den här måste jag nästan ta, för den heter ju grön. Älskar avokado, men de färska avokadorna i Sverige, de är ju alltid ruttna, så jag köper en sån här. Det finns ju inte så mycket grönt som man faktiskt blir mätt av. Det är mest soppor och såser och grönsaker och sånt, men inget som man blir riktigt mätt på. Jag skulle vilja ha något godis, men jag hittar inte något grönt godis. Så det får räcka med dammsugarna. Och jag har några dammsugare hemma också. Det här är ju då en kollab med pappa. Han kommer att göra en video på sin kanal där han äter röd mat. Och jag kommer att länka hans video i beskrivningen. Så gå in och titta och se hur det går för honom. Om inte den whiskyn är röd så veta fan alltså. Perfekt. Spenat, wok. Paprika, en grön sparrissoppa, avokado, någonting som ser ut som spaghetti fast grön, dammsugare, green chili dip, Tex-Mex, alltså det här är ju grönt när man öppnar det sen. Päronsoda, den var ju 30% mindre socker och den är inte så jättegod, men det fanns inte så mycket annat grönt, så då får det bli den. Gröna oliver, päronkräm, den här kommer ni äta till frukost, blir perfekt. Salladshuvud. Och sen så ska ju vi åka hem imorgon och då ska jag sitta i bilen, då måste jag ha någonting att dricka i bilen, så det fick bli den här. Så nu är planen att det här är det jag ska äta på en hel dag, eller på 24 timmar, så jag får försöka och komma på någonting. Mätt blir jag nog i alla fall. God morgon. Vi börjar dagen med frukost. Och det är ju fortfarande att jag bara får äta grön mat. Eller vad fortfarande, det är början på dagen. Så jag ska ha päronkräm till frukost. Med lite fusk, för att vi har sagt att vi ska få ha mjölk till. Men det är ju den här som är grön. Men tillbehöret får vara vitt, för hur gott är det att äta bara den där? Vi kör ett glas päronsoda till frukost, för jag har inga annat grönt. 30% mindre socker, egentligen så är inte den här så jättegod, men det får duga idag. Nu är det dags att börja jobba. Jag har fixat klart mig, jag har ätit frukost och vi tar en liten dammsugare. Den är grön och nu ska jag måla en byrå. Du får ju bara äta marsipanen då. Den Nej. Är ju inte grön inuti. Men att din sylta är ens röd. Ja. Nej. Den är lysrött. Den här är godkänd, den är grön. Den där är inte ens den. Vad kallar du den där då? Grön. Grön. Den här byrån ska målas ljus, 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 superljus, blå. Och här, alltså här ska det ju vara panel. Och den väggen ska målas i ljus, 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 blå. Samma med panelen och samma med byrån. För det här rummet är så himla litet, så då är det fint om allt är i samma färg, så att det inte ser så väldigt rörigt ut. Därför ska jag måla om den här. Men jag får väl börja med att rensa, tror jag, för det är så mycket skit på den.
färdigmålat. Det måste målas minst en gång till, men det hinner jag inte att göra idag eftersom jag ska åka till Norge. Så det får bli någon annan dag, men det kommer att bli skitsnyggt. Kolla här, det är ju nästan vitt, bara sån superduper ljusblått. Men det kommer att bli så fint tillsammans med panelen här sen. Jag blev inte så himla mätt av den där frukosten, päronkräm var där liksom. Och nu har jag målat en byrå och jag tycker att jag förtjänar lite mer mat. Då får man ta det som finns. Jag hittar till och med en grön skärbräda. Men det jag ska göra nu, det är en grön sallad. Med det som finns. Jag kan säga jag har saltgurka, avokado, vanlig gurka, sallad, paprika. Och sen några sån här såser som är gröna också. Vi får se. Det blir säkert skitbra det här. Jag är jättehungrig. Och jag brukar ju inte bli mätt av en sallad eller frukt och soppa och sånt. Jag måste ju ha riktig mat så man blir mätt. När man äter mycket så, ja, vi får se. Blir det nästa måltid. Oj, min syster har kommit hit nu och jag bjuder på grön sallad med grön sås. Bon appetito! Det heter inte appetit. Nu ska vi äta sallad då. Oh. Det är gurka med gurka och sallad. Det är ju paprika. Ja, paprika med. Oj, nej, nu är det bara gurka. Oh, det här, kolla vad nice. Perfekt. Den är ju helt frusen. Ja, den är frusen. Men vi tinade den ju igår. Ja, men det finns inget annat. Jag får bara äta grönt. Så. Ja. Nej. Den här är sjukt gott. Jag får se om jag bajsar grönt sen då. Men jag vet inte vad något annat du skulle ha. Ja. Lite bröd. De brukar du äta gröna. Ja, faktiskt. Bröden som jag köper. Nej, som jag äter. De brukar gå från mängden själva. Så jag äter hela mackan och så lite kvar. Oj, den var helt grön på undersidan. Jag vet inte, ja. Lite pannansoda på det. Jag har ju köpt surfbräda till Vincent. Han måste ju få den nu. Det är ju ingen vatten här, men han måste ju ändå få sin surfbräda. Jag har köpt en surfbräda till dig! Ja! Ja, men den är inte till dig, Marco. Nej. Ja. På väg till Norge. Och jag har reggat till med en festis kaktus. Den var faktiskt ganska god. Grön. Sen så fick jag faktiskt ett grönt äpple av mamma som jag kan äta i bilen om jag vill. Och så har jag ju min lilla matlåda här. Så det här kommer bli bra. Vad gör du? Det var ju en liten rutten bil. Framme! Jag sov nästan hela vägen. Jag är också framme. Det var skönt. Vi kom fram samtidigt. Nej, nu är det dags att äta mer grön mat för nu är jag hungrig. Medan pappa gick ut och grillade sin mat så ska jag koka min mat. Det blir spaghetti med sparrissoppa. Jag tänkte att jag blandar det här så att det blir typ som någon slags sås. För det stod här att man kunde ha potatis till sparrissoppan. Men den är ju inte grön så jag tar liksom pasta istället. Och sen steker jag på lite grönsaker till det. För mamma sa att jag var tvungen att ha grönsaker. Fast jag egentligen inte orkade. Men jag får väl höra på mamma då. Det var ju okej det här. Nu ska jag i alla fall ta min middag, sätta mig framför tvn och dricka upp min gröna festis. Och sen blir det faktiskt ingen mer mat idag. Kanske jag kommer att äta någon dammsugare eller någonting. Så jag tror faktiskt att jag avslutar videon här. Tack så mycket för att ni tittade och glöm inte att kolla på pappas video när han äter sin röda mat. Vi ses, hejdå! Filmar du nu? Ska du låta sådär? Så låter det inte när jag äter.